förbipasserande skrek att den unge mannen skulle sluta. Är det VM i djurplågeri? Kast med liten hund. Någon sorts rekord i grymhet är det i alla fall. Förbipasserande på stranden Xiamen i södra Kina kunde inte tro sina ögon. Plötsligt hivade en ung till synes väldigt labil man i sin försvarslösa hundvalp i havet, skriver Daily Mail. Skrek att han skulle sluta. Med mycket möda tog sig dock den lilla valpen upp på stranden igen, bara för att direkt kastas ut tillbaka i vågorna. Gång på gång, upp och ner, som ebb och flod. Trots att människorna på stranden skrek att han skulle sluta, fortsatte den unge mannen sin grymma lek. Efter vad som måste ha känts som ett enda långt hundår hade valpen inte kraft nog att ta sig tillbaka till stranden och klättrade upp på en klippa istället. Nytt hem. Det blev räddningen. Den unge mannen lämnade stranden, varpå en badgäst togs ut på klippan och räddade den förskräckta valpen. Väl tillbaka fast mark tog den ung kvinna hand om hunden och lovade att ge den ett nytt hem.